är P3 Dokumentär special med anledning av 20-årsdagen av mordet på Olof Palme. Med mig Fredrik Jonsson och med Kristoffer Hansson. Utredningen om Palmemordet har kritiserats från dag ett. Och i media har polisens misstag beskrivits som anledningen till att mordet ännu inte är löst. Även här på Sveriges Radio var beredskapen dålig. Staffan Schmidt sände nattradio för 20 år sedan. Jag minns allt väldigt tydligt och det skulle väl ta ungefär 6 timmar att berätta då. För så långt var ett nattpass, men det ska jag bespara er. Jag kommer ihåg, jag bodde på Gärdet då, så jag bodde ungefär 10 minuter härifrån. Jag promenerade till radion, det var den 28 februari. Jag hade ringt och gratulerat min bror som fyllde 40 år. Jag mötte mina kollegor som lämnade Ekoredaktionen 7:05 slutade de. De kom väl ut ungefär 20 minuter, en 11:30 sådär. 23, 22 och 20. Ja, det är mord på Sveavägen. Prata med polisen. Mord på Sveavägen. Samtidigt som man var hallåman så var man sändningsledare också. Det betydde att man hade ansvar då. Så skulle det hända någonting så hade man mandat att handla till dess att man hade fått tag på någon högre chef. Och det hade väl inte varit så aktuellt att köra just den varianten. Men den här natten visade sig att det skulle bli annorlunda som vi alla vet. 23, 24 och 30. Hon är skjuten på Tunnelgatan Sveavägen. Polisen ringer, ja. Järfälla taxi väntar där. I Stockholm alltså? Ja, det är växeln som ringer. Ja, tack. Tack. Hur har skadan tagit? Var kom? Lite på skojan och det är en känd person kom. Ja, det är. Och när klockan var 12:20 så satt jag i en studio, precis som den studio jag sitter i här nu. Och får plötsligt ett samtal från arbetet. Och det var en kvinna som undrade varför i hela friden vi satt och spelade popmusik när statsministern var skjuten. Hur går det med den här? Kommer han överleva? Nej. Nej. Olof Palme. Vad sa? Palme. Olof Palme. Ja, det är sant. Och det var inte första gången vi fick såna här konstiga samtal. Tackar så mycket och det var ju vänligt av att du meddelade det. Och så berättade jag för Staffan Jacks, vår ljudtekniker, att det var någon som ringde och sa att Palme var skjuten. Är det möjligt? Det är väl någon vanlig knäppskalle som vanligt. Ja, vad gäller det? Nej, jag måste fråga. Det rykte, de säger, våran sjukvagn säger att det är Palme som är skjuten på Tunnelgatan Sveavägen. Oj, då väntar jag. Ja. Då tittar jag på den lilla flashlampa, alltså en liten röd lampa som sitter i studion. Den lampan var kopplad till vår printer på Ekoredaktionen och skulle någonting stort hända, då skulle den här lampan lysa. Och då skulle jag rusa bort 50 meter bort till Ekoredaktionen, riva av de här remserna som kom ut med senaste nytt. Och där skulle jag kunna läsa att statsminister Palme sköts i natt. Lampan hade alltså inte lyst och det berodde på att man byggde om i radiohuset och hade glömt att dra fram kabeln till den här flashlampan. Så den hade inte lyst på ett halvår. Har du hört något om det? Jo, vi hade fått det också via radiobilen. Ja. Vi har det bekräftat. Oh. Vi vet ingenting allvarligt eller? Ja, han ska vara död säger de här så eventuellt. Vad säger du? Ja. Oh. Det var illa. Ja, visst fan. Och efter ett par minuter, 5 minuter faktiskt, 5:30 så ringde Roger Wallis. Och honom kände jag jättebra från Radio Sweden. Och vad han sa det var att en kollega på BBC hade fått ett TT-telegram om att statsministern var skjuten. Då förstod jag att det var sant, för honom litade jag till 100% på. Och så insåg jag att jag kan inte bara sitta här och prata i telefon, jag måste gå bort till Ekot. Och där fanns mycket riktigt det här meddelandet att statsministern var skjuten och då var klockan väl 12:30. Jag försökte få ta på Björn Elmbrand som var ekochef och då hör till saken att vi hade ett kassaskåp. Där fanns larmlistor och skivor som man skulle spela om någonting sorgligt hände. Skivorna var väl okej, LP-skivor. Men larmlistorna de var gamla och dammiga, de hade väl inte korrigerats på kanske 3-4-5 år. Så telefonnumren stämde inte och de personer jag skulle ta på fanns inte att få ta på. Men efter mycket om och men lyckas ändå Staffan Schmidt få nyheten bekräftad så att han 12:50 på natten kan bryta sändningen för att under... Sveriges nattradio, klockan är 12:50. Och vi bryter sändningarna här, vi har nämligen en extra nyhetssändning från Ekoredaktionen. Sveriges statsminister Olof Palme är död. Han sköts ikväll i centrala Stockholm.
Olof Palme sköts ned i korsningen Tunnelgatan Sveavägen och han dog senare på Sabbatsbergs sjukhus. Enligt de uppgifter vi har fått in så är det en man som har kommit fram och skjutit Palme i bröstet. Och försvunnit springande därifrån. Det har tydligen avlossats ytterligare något skott eftersom det finns en skada även på hustrun. Vet ni vem som är förövare till det här mordet? Nej. Vad gör polisen just nu? Vi spanar efter förövaren efter de signalementsuppgifter vi har fått och underhand efter de vittnesuppgifter som lämnas. Har ni några tips att gå på? För närvarande kan jag inte säga någonting. Det finns ingen direkt misstänkt, ingen gripen. Då känner man säkert stor förhoppning om att mordet snabbt skulle bli löst. Men 20 år senare skulle utredningen ha kommit att bli historiens näst största efter mordet på John F. Kennedy. Fortfarande olöst och inte nämnvärt närmare en lösning trots de enorma resurser man tagit i anspråk. Idag leder Stig Edqvist arbetet med att föra utredningen framåt. En uppgift som måste te sig ganska tröstlös. Hejsan, Fredrik. Hej. Stig heter jag. Hej då. Välkommen. Tjena. Tackar. Jag var polis i Stockholm från början och sen kom jag upp till Rikskriminalen här 1981 och arbetade 13 år på Riksmordkommissionen och sen har jag tjänstgjort i utlandet, dels på Cypern i 3 omgångar och 3 år på krigsförbrytartribunalen i Haag. Och när jag kom från Haag så gick jag in faktiskt i rollen då som spaningschef då i Palmeutredningen. Men det är inte bara sökandet efter Palmes mördare som Stig Edqvist och hans kollegor ägnar sig åt. Han har själv erkänt att år 2005 var ett förlorat år för Palmeutredningen i och med flodvågskatastrofen där han som ordförande för ID-kommissionen ledde arbetet med identifiering av omkomna svenskar. Och året innan upptogs tiden av identifieringsarbete i samband med bärgningen av den nedskjutna DC-3an. Men själv ser Stig Edqvist inget problem med det här och tror inte att Palmeutredningen blir lidande. Nej, det gör den inte. Inte på det sättet. Det är klart att ibland så används flera manskrafter åt en annan utredning. Men det görs ju inte om vi inte bedömer att vi har tid, om vi ligger i ett sånt läge att vi har tidsbrist. Då skulle vi ju, då prioriteras ju alltid Palmeutredningen. Alltså hur ser en vanlig dag ut för er Palmeutredare idag? Vad händer? Ja, det varierar faktiskt. Om man ska se rent generellt en vecka så vi brukar avsluta veckan alltid med ett möte på fredag eftermiddag. Vi har oftast ett arbetsmöte i mitten på veckan, eller rättare sagt på tisdag morgon. Sen varierar det helt vad vi har för arbetsuppgifter, men så att det är svårt att ge ett rakt och riktigt svar på den frågan. Nu jävlar blir det fart. Martin! För det är svårt att se framför sig att det är som på film, liksom en Beck-film eller vad det vill, att det liksom är en kamp mot klockan. Alltså jag kan tänka mig att utredningen ser lite annorlunda ut. Ja, det är klart att man kan tycka kanske så, men man ska vara medveten om att det här är en av världens 3 största utredningar egentligen som vi håller på med. Och man brukar säga då att man räknar in då mordet på John F. Kennedy som en av de utredningarna och sprängattentatet mot Pan Am-flighten som gick ner i Lockerbie. Och sen Palmemordet, de räknas till de 3 största. Sista granskningskommissionen exempelvis, de kom fram till att om en erfaren jurist läser 300 sidor om dagen utan avbrott så tar det någonstans mellan 8-10 år att läsa utredningen. Då kan man förstå mängden av information som ligger i den här utredningen. Innebär det då att det inte tillkommer något nytt folk till utredningen? Alltså är ni samma stab som ni har varit länge nu? Eller byts folk ut i utredningen? Ja, den gruppen som finns nu har ju varit sedan jag kom hem, bortsett från att en har gått i pension. Men att den kärna som är kvar i den här gruppen nu har varit i alla fall sedan 1997 när jag kom som sista, näst sista ska jag säga, nya till utredningen. Vi fick en för ett par år sedan också, en ny som ersatte en som hade gått i pension. Det finns ett spår i Palmeutredningen som är mer utrett än andra. Teorin om den ensamma gärningsmannen, Christer Pettersson. Och under årens lopp har utredarna kritiserats för att ha svårt att släppa misstankarna mot honom trots att han friats i domstol och därmed ska anses som oskyldig. Spaningsuppslaget Christer Pettersson fick dock ett plötsligt slut i och med Christers död hösten 2004. Och det som Stig Edqvist och hans kollegor ser som sin huvuduppgift nu är att försöka hitta vapnet som dödade Olof Palme. I dagsläget är det 5 vapen man letar efter.
samtliga av modellen 357 Magnum. Även om man kan tycka att utredningen av Palmemordet har varit enkelspårig, så är det knappast vad man kan säga om medias rapportering genom åren. Inte i något annat fall har väl TV och kvällspress presenterat så många olika teorier. Journalisten Lars Borgnäs är aktuell med boken En iskall vind drog genom Sverige. Och han står också bakom kvällens Uppdrag granskning med anledning av 20-årsdagen. Han är en av dem som genom åren fått mest utrymme för sin Palmebevakning i media. Kanske just för att han aldrig förlikats med polisens bild av gärningsmannen som en ensam galning. Och nu är det så att vittnet Ulla bara är ett av ett tiotal vittnen som den här kvällen iakttagit oidentifierade män med walkie-talkies. Ja, och så sa att jag ville tipsa om en högerextrem polis som bodde i mördarens flyttväg. Kan det vara en lejd mördare fast han inte har andra människor omkring sig just då? Sådana här program ger oss fel uppgifter eftersom det kommer då den här typen istället med en konspiration med tusentals människor inblandade. Enligt Kenneth Nailberg var personer nära Olof Palme inblandade i mordet. Och poliser ska ha medverkat i attentatet. Jag heter Lars Borgnäs, jobbar på Uppdrag granskning som reporter. Jag jobbade när det skedde på kanalen som var radions samhällsredaktion, då, deras huvudprogram kan man säga. Och vi fick tid och resurser att titta på mordutredningen och fick fram uppgifter som var väldigt förbryllande. Och det här väckte vårt intresse på redaktionen och det fortsatte jag då att studera. Och sen gick jag över till TV så småningom och har alltid tyckt att det här är en oerhört angelägen fråga eftersom mordet ju inte är löst och knappast ens är utrett i ordets egentliga mening. En av de första uppgifterna handlade om en kvinna som hade sett män med radiosändare, walkie-talkies, i anslutning till Gamla stans tunnelbanestation, vilket ju var en uppgift om det var riktigt så skulle den kunna betyda att mordet var planerat av flera personer. Och det där hade polisen inte alls tagit på allvar utan avvisat på, som det visade sig, väldigt lösa, till och med felaktiga grunder. Om du tänker på att de har sett, uppger sig ha sett en man med walkie-talkie vid mordplatsen kort före mordet. Skulle det kunna vara rent av ett avgörande vittnesmål? Man har försökt identifiera mannen. Och det har inte lyckats. Jag vet inte hur man ska kunna komma vidare. Kan det vara så att det är en fråga om resurser? Sätter man in mer resurser kanske man lyckas. Jag är svårt att tro det. Men... Under 90-talet gör Lars Borgnäs och Thomas Bresky en rad reportage och direktsända utfrågningar i Striptease och Norra magasinet. Utgångspunkten är alltid densamma. Ikväll ska vi presentera nya uppgifter som pekar på att mordet var väl förberett och organiserat. Och att personer ifrån polisen eller säkerhetspolisen kan ha varit inblandade. Det här är uppgifter som palmutredarna känner till, men inte har utrett. Det har ju blivit någon slags sanning i Sverige att det finns inga konspirationer. Och de som tror att det finns konspirationer, de är inte riktigt vid sina sunda vätskor. I själva verket så är mängder av brott konspirationer. Mängder av händelser i vårt samhälle är konspirationer i den meningen att flera människor är inblandade och planerar saken. Och det behöver inte bara handla om mord, det kan handla om mutaffärer på Systembolaget eller på fusk inom Skandia. Allting handlar om planerade saker där flera personer är inblandade. Varför just mordet på Sveriges statsminister ska vara utfört av en enda person och inte kan vara planerat i förhand, det kan inte jag förstå. Men den uppfattningen, den rädslan för att yttra att det kanske var ett planerat mord, den har spritt sig. Och tycker jag bidragit till en slags medial låsning att allt annat är bara spekulationer, allt annat är farligt att yttra. Istället för att ta tag i de organiserade grupper som utgjorde en hotbild mot Palme menar Lars Borgnäs att polisen valt en alldeles för enkel väg när de utrett mordet. Att man hela tiden utrett villospår som slutat i en återvändsgränd. Det allra mesta talar för att det inte är Christer Pettersson. Utan lösningen måste hittas någon annanstans. Men vissa avsnitt är väldigt svåra och besvärliga för polisen att ta tag i. Det kan handla om storpolitik, det kan handla om att gå in i till exempel försvaret eller gå in i polisen som jag nämnt tidigare och börja rota i förhållanden där.
Och jag tror att det är väldigt svårt att sätta igång en sån utredning. Det är mycket enklare att ta tag i den vanliga gatuvåldet, ta tag i de vanliga alkoholisterna och våldsmännen. Och det är som någon har sagt, att man letar på sin mammas gata och då hittar man den typen av person som man nu har hittat. Spaningsledare Stig Edqvist bemöter kritiken från Lars Borgnäs. Jag ser ingen lätthet i någon del av den här utredningen. Sen om det pekas ut polismän eller var det vem som pekas ut, vi följer upp allt i den här utredningen. I ett fall som Palmemordet så kan man tänka sig att eftersom det är så mycket tips som florerar så att säga, att det är lätt att prioritera bort tips som rör poliser till exempel som kan vara känsliga. Nej, det skulle vi aldrig göra, det kan jag säga. Aldrig någonsin. Men även om Lars Borgnäs fortfarande är kritisk till utredningen så är det inget emot hur stämningen mellan honom och polisen var under 90-talet. I Striptease och Norra magasinet gick Borgnäs ut hårt mot dåvarande spaningsledare Hans Sölvebro och åklagare Anders Helin. Men ni har alltså inte gått in i radioarkivet och letat trots att hon har sagt att där kan ni hitta personerna som kan styrka min berättelse? Ja, kan du ordna så att vi får komma in i radioarkivet så ställer vi upp på det. Är det alltså via journalister ert arbete bedrivs? Nej, men eftersom du nu hänvisar till sådana saker som har med journalister att göra så måste vi ju ta kontakt med dem. Det blev en vass stämning i studion. Jag gick på rätt hårt. Det satt ett antal personer där och hade egentligen inga svar att ge på många av frågorna. De mindes inte, de hade ingen minnesbild. Jag drev på ganska hårt. Så man kan använda olika metoder och det kan ge olika resultat. Hans Ölvebro, är du beredd att visa handlingarna? Jag är inte beredd att visa dem för dig. Vem vill du visa dem för? Ja, en person som är trovärdig och som är objektiv. Jag nämner en sån. Finns det någon sån i dina ögon? Ja, det finns många. Säg en. Olle Stenholm. Okej. Jag tror att polisen har uppfattat det som besvärande att vi har hållit på att göra de här programmen därför att vi har hela tiden lyft fram och vi har kritiserat brister i utredningen och det tycker inte polisen om. Alltså. Är du nöjd med utredningen så här långt? Ja, jag kan generellt säga att i utredningsmässigt de personer som arbetar med Palmemordet är väldigt, väldigt duktiga utredare. Så att det fungerar klanderfritt det vi håller på med. Ja, alltså det, värdet på en polisutredning är i vilken mån man lyckas lösa brottet. Mordet på Olof Palme, som är den viktigaste mordutredningen i svensk historia, är ofullständig och mordet är inte uppklarat. Detta är naturligtvis en oerhörd skandal och internationellt så ser man ju att det här är en märklig företeelse. Det är också en medial skandal tycker jag i Sverige att vi inte har haft ett hårdare tryck från media utan media i allmänhet har varit väldigt följsamma mot utredarna och låtit den vila i ro, låtit sig invaggas i tron på att man ändå har gjort det som går att göra. Det här tycker jag är sorgligt för Sverige men jag tror inte att det kommer att bestå, det kommer inte att sluta på det här viset utan en gång kommer vi få fram sanningen. Även om det smärtar. I förrgår sändes dokumentären Jag såg mordet på Olof Palme i SVT. Filmare Mikael Hulin presenterar här nya uppgifter som återigen pekar mot Christer Pettersson som Palmes mördare. Men motivet som Pettersson påstås ha haft presenterades även för 10 år sedan. 1996 sände TV4, som till skillnad från SVT aldrig ägnat sig åt någon kontinuerlig bevakning av Palmemordet. 2 dokumentärer om Olof Palme. Bakom projektet låg journalisten Stig Edling. Jag blev alltså tillfrågad av TV4 om jag ville inför det här 10-årsjubileet inom citationstecken att titta på Palme. Och varför jag fick frågan det var väl det att jag hade ju sysslat med undersökande journalistik så mycket så att de tyckte väl att det kunde vara lämpligt och att de visste att jag hade relativt mycket kontakter i den världen. Och det tog 2 år helt enkelt. Ordningsmakten ska göra allt för att avslöja och utrensa reaktionära grupper och individer. Och i rättan tid och utan kompromiss stoppa deras verksamhet. Så talar diktaturens kreatur till varandra. Resultatet blev Satans mördare. Sammanlagt 3 timmar uppdelat på 2 program. Det första om personen och politikern Olof Palme och det andra om mordet. Polisens uppfattning, som jag visste vilken de hade, de var ju helt övertygade om att det var Christer Pettersson som hade gjort det. De ansåg ju själva att det var polisiärt uppklarat. Och allting som vi tog fram styrkte den bilden, att det var så. Men man hade ju så att säga, under den här utredningen schablat bort så mycket så att han blev ju inte fälld, han blev ju fria till allas förvåning. Men man kunde ju inte få fram en motivbild. Och när jag då rumsterade runt i den undervärlden och talade med folk som kände honom väldigt väl
så kom det fram en bild om att detta var ett misstag. Han hade liksom då i olika sammanhang för vissa personer pratat om det. Och om det var då ett misstag, att det var någon annan han skulle skjuta, ja, då faller hela scenariet på plats. Christer var ju van att robba smålangare, va? Den här gången så kom han på att han hade lånat fel gubbe helt enkelt, va? För Sigge var ju ingen smålangare. Och jag talade om för Christer att Sigge är snäll och trevlig, men han är ingen mes, va? Jag berättade vid ett tillfälle när någon hade blåst honom vad som hade hänt den killen. Så Christer blev rädd. Hur reagerar du om du plötsligt blir lurad av någon? Eller blåst, som det heter? Nej, det är klart att så bussig är man väl inte så att man låter sig blåsas. Tänk på en sak. Sigge och Olof Palme är jävligt lika. Både till utseende och klädsel. Tänk på det. Christer Pettersson skulle alltså ligga bakom mordet, men enligt Stig Edling varit ute efter knarkhandlaren Sigge Cedergren istället. Sveriges Televisions Lars Borgnäs, som granskat Palmemordet i flera år, är skeptisk. Den teorin håller överhuvudtaget inte. Tyvärr har den vunnit ett visst genomslag eftersom den presenteras så dramatiskt skickligt berättat av TV4. Och det är ju, tycker jag, en medial märklighet i sig att man gick ut med den historien. Men man behövde förmodligen en knorr på sin dokumentär, och då drog man fram den här historien. Är Lars Borgnäs kritik på något sätt befogad, tycker du? Inte på något sätt. Alltså jag kan bara säga så här, det är bara att läsa utredningen. Jag vet inte hur mycket han har pratat med Sigge Cedergren innan han levde. Jag har pratat oerhört mycket med honom. Jag kände honom väldigt väl. Jag tror inte Lars Borgnäs har pratat med honom överhuvudtaget. Jag vet inte, men jag tror inte det. Det kan han inte ha gjort. Och han, så att jag menar, alltså, skulle hans polisspår vara sant, då måste polisutredningen vara en fake. Och det är den inte. Jag kan säga att jag har inte sett en enda walkie-talkie-observation i utredningen eller någonstans. Jag har inte träffat på någonting. Jag har bara sett det att det påstås av Lars Borgnäs, men jag har aldrig sett det. Och jag menar, han måste ha tillgång till någon utredning eller någonting som inte jag känner till. Och jag vet inte om jag har bommat någon enda sida i det här. Ja, det finns inte. Jag har inte sett några i alla fall. Så att det är möjligt. Men det är ju ingen annan som har sett det heller, utom någon, typ Lars Borgnäs och några andra privatspanare som har... Kanske inte. Du intervjuar ju ingen privatspanare nu. Jag är journalist, så det privatspanare är en annan grupp av personer som gör det på sin fritid och inte professionellt. Det kom ju som en följd av Palmemordet, och den frustration som det då blev när man inte kunde lösa det mordet, så kom det ju ett antal människor som var mer eller mindre märkliga, om man får säga så, som liksom blev besatta av detta mord och som år ut och år in höll på med allsköns märkliga teorier som inte hade någon, så att säga, förankring i verkligheten, utan det var ju konspirationsteorier, och det var släktingar som hade dödat honom, och det var liksom internationella stormakter och det ena med det andra som saknade grund i utredningen. Men man blev helt fixerad vid tanken och den teorin. Och det var det som blev kallat privatspaning. Och det blev till slut ett problem för hela den här utredningen, för att media var ju också intresserad. Och media hade ju behov av att skriva om Palmemordet. Så fort det kom en ny teori så hängde media på och gjorde någonting av detta. Fast det saknade totalt relevans om man gick in i utredningen och tittade. Utan det blev ju någon slags samspel mellan media och privatspanarna, som var helt förödande för spaningsarbetet och för den allmänhetens uppfattning och så att säga, kunskap om vad som faktiskt hade hänt. Så att en av de uppgifterna som jag tog på mig, det var ju att försöka genomskåda det här med privatspanarna och visa svenska folket vad egentligen det representerade. Och jag tror i den här filmen sen, så vi tog ju med dem på en privatspanare på en kryssning på Östersjön, och de fick liksom bara prata av sig. Och jag tror det blev ganska... Efter den filmen så var det slut med privatspaning. Alltså det dog direkt. Så på det sättet gjorde filmen faktiskt nytta. Ja, mina vänner, då får jag väl önska er välkomna här nu till våran båtkonferens. Vi som är privata kritiker utav Palmeutredningarna och som brukar kallas privatspanare. Min uppfattning är att han planerade det själv under 10-20 år. För att på något sätt komma till nytta i någon slags rörelse, något slags andligt kultliknande i en avlägsen framtid.
jag föreställer mig att Olof Palme verkligen blev värvad av den sovjetiska underrättelsetjänsten GRU eller KGB. Den enda lösning som då återstod, det var att Palme måste försvinna från scenen. Och så iscensatte man den här händelsen den 28 februari 1986. Sedan då fick jag väl i stort sett 2 timmars försprång. Sen var jag förföljd då i ett antal dagar av Warszawapaktsagenter. Det var så Warszawapakten. Man måste ändå veta att det finns såna här heliga dårar i världen. Där varje år är det någon galning för någon sekt någonstans som spränger sig själv i luften eller något. Och även en statsminister i Sverige kan vara en sån person. Vanligt tänkande människor borde ju förstå att det är när man kastas mellan den mest fantastiska teorin efter den andra och media liksom hänger på gör stora rubriker och första sidor på det. Så det är klart att man blir något förundrad och jag tyckte det var märkligt. Jag förstod att det var ett helsike. Känner du till Lars Krantz, privatspanare? Ja, ja. Vad har du att säga om honom så här spontant? Nej, jag vill inte säga någonting om honom. Nej, det finns ingenting att säga om honom. Alltså det, hans uppfattning, teorier där var ju snurriga. Och han skulle ju varit med på båten. Men han hoppade av i sista stund. Och det kanske var lika bra. Jag har kommit fram till att uppgiften att en man står vid Dekorimas fönster är riktig. Jag har kommit fram till att han går fram och lägger sin högra hand på Palmes vänstra axel. Jag har kommit fram till att Palme då vänder sig om. Jag har kommit fram till att denne man, han skjuter med en startpistol av märket Arminus som ger 2 rökpuffar. Den här mannen springer Luntmakaregatan in. Han blir påträffad av Sigge Cedergren som ser honom och tror sig se artisten Ted Gärdestad som visar sig sen ha alibi. Och då råkar det vara så att Palmes äldste son Joakim Palme är påfallande lik Ted Gärdestad. Joakim Palme är inte hörd i denna utredning. Ja, så din slutsats, hur vet du allt detta då, att detta skulle vara ett familjedrama? Han är skjuten på ett avstånd av 10-30 centimeter i ryggen. Och där finns bara en person, och det är Lisbeth Palme. Det här är Peter Dokumentär special om mordet på Olof Palme. Med mig Fredrik Jonsson och med Kristoffer Hansson. Christer Petterssons benägenhet att komma med svävande svar och vilja att hålla med Lisbeth Palme som pekat ut honom i vittneskonfrontationen efter mordet har gjort honom till lovligt byte för journalister som vill ha sensationella uttalanden. Inte sällan har han begärt pengar för att ställa upp på intervjuer. Radiounderhållaren Gert Fylking gjorde tillsammans med Robert Aschberg lögndetektortest på Pettersson i TV3. Och för 5 år sedan lät det så här i SVTs Agenda. Möjligen tog utredningen om mordet på Olof Palme ett steg framåt igår när Expressen publicerade en artikel. Christer Pettersson är Olof Palmes mördare, står det i den artikel som är undertecknad av Christer Pettersson själv och radiojournalisten Gert Fylking. Gert, välkommen hit. Tack. Du har intervjuat Christer Pettersson för Radio Riks FM där du jobbar. Ja. Vi ska lyssna på ett litet avsnitt ur den här. Okej. Vad tror du att Lisbeth Palme tycker efter alla dessa år när hon träder fram och fortfarande hävdar med bestämdhet att hon såg dig? Ja, vad jag tycker. Ja, hon kan väl ha rätt då. Professor Lars Lidberg, din, vi kallar honom för livmedikus, ja. Han tror ju att det är helt möjligt att det är du som har skjutit Palme. Ja, och i och med att jag har stort förtroende för honom så tror jag det också. Gert Fylking, du skriver också i artikeln som man publicerade igår att du känner Christer Pettersson väldigt väl. Ni har firat jul tillsammans, ni har supit ihop. Vad säger du till dem som avfärdar det här som fyllesna? Ja, då tror jag att de i väldigt hög grad misstar sig på Christer Pettersson. Även Stig Edling har träffat Christer Pettersson privat. Vi pekade ju ut Christer Pettersson ganska kraftigt. Eller helt och hållet kan man säga. Och det kan man ju diskutera ur etisk synpunkt om det är rätt att göra det. Och därför hade vi en våldsam diskussion kring. Men poängen var ju att Christer Pettersson hade ju under en period mer eller mindre tjänat pengar på att leva som Olof Palmes potentiella mördare.
Och då menar vi att då var han liksom ett mål. Som man, det var en person som man kunde då offentligt diskutera och ifrågasätta. Hade det varit en person som inte hade framträtt tidigare i media, då hade man ju aldrig kunnat göra det. Men nu var han liksom, han kunde säga vad som helst beroende på vilket humör han var på. Och man kunde tjäna en hacka på det och så vidare. Precis som en cirkushäst, slog man med piskan så hoppade han liksom. Och det kan man väl förstå. Även kille som lever i det livet, han kan tjäna en hacka. Han blev en sellout kan man säga. Ja, alltså mer eller mindre så blev han ju det. Alltså, han blev ju på något sätt en slags medial hora som gick att köpas för pengar från vissa håll och kanter. Och vad han sen yttrade under den perioden, alltså på 90-talet då, det tror jag man ska ta med en stor nypa salt. Men även om Christer Pettersson har tjänat på sin inblandning i Palmeutredningen så har han väl i så fall fått betala ett orimligt högt pris. Men ska man peka på någon vinnare under de 20 år som gått så borde det vara aktörerna vid sidan av utredningen. Journalister, regissörer, privatspanare, dokumentärfilmare och debattörer som alla sett sin möjlighet att tjäna pengar och få uppmärksamhet på bekostnad av polisens misstag. Och radiomannen Staffan Schmidt, som hade en minst sagt hektisk natt här på radion för 20 år sedan. Vad gör han idag? Idag håller jag på med krishantering och det är inte på personlig nivå utan det är för företag helt enkelt. Så att man har en krisberedskap och någonting inträffar. Och det kan vara allt från dödsfall till bränder eller alla de här företagsproblemen som har uppstått nu med allt från Systembolag till Skandia och allting. Hur man hanterar sånt här. Dels inför pressen och sen så hur man hanterar det internt. Att man har en krisgrupp som kan lösa det på något sätt. Och det är många som skulle behöva både krishantering och mediehantering kanske. Mm. Men det här intresset uppkom efter den här natten då Palme mördades? Jag insåg hur fel det kan bli om man inte är förberedd. Och det är ett ganska bra exempel på hur allting kan gå fel. Kanske inte beroende på, inte varje enskild sak, men att det sammanfaller. Och det är ju ofta så. En sak sker och sen så sker ytterligare en sak. Och det gäller att ha en beredskap där folk vet hur de ska hantera det. Den bästa träningen är inte så att vara med om det i verkligheten. Den näst bästa är att öva det mentalt, göra det ofta. Om 5 år preskriberas fallet. Och frågan är om vi någonsin kommer få svaret på frågan. Vem mördade Olof Palme? Vi hör journalisten Lars Borgnäs. Fortfarande har inte saken utvecklats som jag förstår det, utan man står och stampar på samma fläck. Vilket betyder att vi idag vet inte mycket mer om hur mordet gick till än vad vi visste ungefär sekunderna efter det skedde. Tror du att mordet kommer klaras upp? Det tror jag absolut. Jag är rätt övertygad om att mordet kommer att klaras upp. Frågan är bara när. Vi har haft ett antal historier i Sverige som har varit dolda för väldigt länge, därför att det har funnits krafter eller intressen av att, eller ovilja kan man säga, från ledande skikt att verkligen ta fram sanningen. Och vi kan peka på sånt som DC-3 som man har ljugit om i 50 års tid. Och vissa människor har känt till sanningen om denna DC-3, att det inte var det vad man sa. Man till och med lurar om anhöriga. Vi vet neutralitetspolitiken, hur vad som nu vet vi vad som faktiskt skedde för 60 år sedan. Likadant är det med Palmeutredningen. Det har funnits starkt ointresse i ledande kretsar av att gå in i och påverka den här utredningen så att man verkligen tog tag i alla bitar och alla dess delar. Och bara ett tryck utifrån från allmänheten och från media kan göra att polisen och åklagare tvingas att ta itu med alla de besvärliga delarna av utredningen. Jag tror att det finns en slags lugnare inställning kring det med Palme. Alltså det blev på något sätt svenska folk har accepterat det som det är, och jag tror de flesta lever den uppfattningen trots allt idag att det är nog så att det är polisiärt uppklarat. Och om jag då möjligtvis har bidragit lite grann till det så får man väl vara nöjd. Och det tror jag var väldigt viktigt. För nu kan jag säga att det kommer ju aldrig lösas egentligen i formell mening. Och även om man skulle hitta någon annan nu säger vi, så skulle inte den personen kunna bli fälld. Det är ju helt omöjligt. Och Christer Pettersson kan man inte heller fälla de mer. Så att jag menar, det går aldrig, man kommer aldrig lösa Palmemordet liksom rent, så att man får någon dömd. Så är det. Men är det någon som ska närma sig en lösning på Palmemordet så är det väl ändå spaningsledare Stig Edqvist och hans kollegor. Tror du att mordet kommer klaras upp? Jag kan ju inte svara på det, men sen är vi ju medvetna om svårigheterna. Jag hoppas ju givetvis det, för det är ju därför vi jobbar med det. Du har hört Petri Dokumentär special om mordet på Olof Palme med mig Fredrik Jonsson och med Kristoffer Hansson.